Tjallupa, Jonna från Istanbul och detta och välkomna till eller ja, välkomna till en HG. Och som ni märker så är detta en afterkommentar. Ja, jag vet inte. Jag vet inte varför jag gjorde en afterkommentar, men först så var det alltså i Skype så var det väldigt mycket, eller ja, jag skulle egentligen göra det med Joel, men han dog lite i tidigt i gamet för att typ hans dator laggade och sen ja. där kommer jag Skype med han nu. Jag har honom mutat nu för att jag ska göra en afterkommentar på denna. Men ja, jag kommer nog spira upp detta. Tyvärr så har jag inte listat ut än hur man pausar så här att den slutar spira upp och sen spirar upp igen. Jag har inte fixat så mycket med det. Jag vill bara ha upp hågen så snabbt som möjligt. Och nu skriver någon på Skype, förlåt. Men jag springer i alla fall. Jaha, okej. Men jag springer i alla fall mot några killar jag jagar om. Typ så här. Eller jag försöker så här. Jag hantar dem typ, om man säger så. Och så skriver de med på Skype. Ja, jag får svara på det sen. Men ja, här är Iron Armor killar som jag dödar. De hade ingen sup så de var rätt så enkla. Ja. Och jag sa inte det, men i början så tog jag ju två killar. Den ena hade inga subs och den andra hade subs. Så nu så såg jag att det var två här innan. Så jag ska gå ner för att ta den andra. Så som ni ser så kommer jag få Iron Armor utan att mina. Här såg jag bort lite dirt. Och sen kommer jag behöva ta fram en pickaxe. För att hugga bort stenen och sen hoppar jag ner. Eller jag hugger bort lite så och sen hoppar jag ner och kan ha inga subs. Och kan ha iron på sig. Han har tre iron och så har han grillat iron här. Så. Jag först en helmet och sen så räcker de där ironen precis till en. Eller legging så. Eller byxor eller vad det nu heter på svenska. Jag har inte på svenska för att jag tycker det låter mycket bättre med engelska, för liksom låter fjantigt, eller inte fjantigt, men alltså låter lite bättre med engelska tycker jag. Jag är lite förkyld, ledsen hur det är, men ja. Men alltså liksom om du tänker typ järntacka och ironingot, det låter mycket bättre med ironingot. Alltså ja. Men jag har för iron här och nu ska jag upp. Så jag hugger bort lite block så här. Och där hittar vi kol. Ja, men jag hugger bort det. Tar några blocks. Och bygger mig upp. Och lätt att fatta, den här kogen blev ganska kort, men det får. Ni kommer få se i slutet varför de är så kort. Ja, och så hittade jag 12 iron där, så då gör jag 2 buckets. Och så gräver jag mig upp. Eller just det, jag hade en gång uppsatt. Kommer på så att. Jag går ut ur den och hantar några andra. Och sen kommer ni kommer få se sen. Jag kanske inte ska berätta det, men. Ja. Det kommer hända en konstig sak på slutet och det är därför hågen är ganska kort. Annars skulle den ha blivit lite längre. Jag tror den bara blir runt 7 minuter. Ja just då, han heter Fowler Pluto så då frågar jag hur går det med Fiffefuff. Men ja. Han är säkert inte ens svensk. Ja, sorry för att jag är så snuvig. Men jag ska bygga upp mig eftersom jag glömde bort att berätta vilket kit jag är. Jag är Stomper, som att tyvärr har inte jag köpt några kits. Jag får inte köpa det för mina föräldrar. Tyvärr. Men
Ja, stomper ändå ett rätt så bra kit och det är gratis, så jag använder det. Så jag tänker bygga muff för att stompa de här. Där bygger man lite igen på lite. Ja, där ser ni. Jag kan inte göra så, inte göra något, så är det så här. Jag står typ visst det. Så putte, så har de, så är en av dem så här fisherman och så. Men jag är nedputtad. Det är lite irriterande. Men som tur var så hade du, han i början dödade ganska mycket blocks. Så jag provar en gång till att bygga mig upp. Ja, jag har inte mycket att säga. Och ledsen ifall det låter lite i bakgrunden, men det är min pappa som du kollar på film. Så nu så ska jag, så är min tanke att jag ska stompa de här. Och jag kanske är lite feg här, men ja. Han kommer få mig på fishingrådet sen. Eller ja, det kan, ja, han kommer snart få mig på fishingrådet. Och då så ser jag att han har en trap och då blir jag lite rädd. Så jag hoppar ner. Och jag tänker att ja, då får jag väl ta några andra killar eller bara gå iväg och vänta tills fisten börjar. Det kan vara lite fint, men alltså ja. Jag vill säkra detta gamet och eller ja, liksom det var inte så bra trap, men om jag hade haft en yxa skulle det ju varit mycket enklare. Eller då skulle jag liksom bara kunna tugga sönder trappen. Och eller huggit sönder. Som jag huggat eller huggit. Jag vet inte. Men jo, skriv på Skype. Tsunami. Typ. Okay. Och just det, och där ser ni. Ja, jag hann inte se som jag drog upp Skype, men det är typ så att de, det är typ några som dödar varandra. Sen är det typ någon som loggar ut, tror jag. Och sen så börjar fisten direkt där. Åh, oh, det är så snuvig. Men här så ser ni jag har vunnit och jag slänger ut alla mina saker. Och ja, där har vi så. Tack för att du kollade, så ses vi i nästa video. Hej då!